ska börja alldeles strax. Ärade ledamöter, ärade gäster, mina damer och herrar. Varmt välkomna till riksdagens forskningsdag och vårt avslutande seminarium. Det här blev ju en dag som ingen annan mot bakgrund av det ryska angreppet på Ukraina under natten. Och jag kommer direkt från första kammarsalen där utrikesutskottet hade bjudit in Ukrainas ambassadör till ett snabbinkallat möte. Så jag uttryckte där riksdagens enade stöd för Ukraina och starka fördömande av den ryska aggressionen. Det här är ju en situation i Europa som vi inte har upplevt på mycket, mycket länge. Och jag tror att vi bara är i början av en utveckling som tyvärr kommer att prägla Europa under lång tid framöver. Vi har ju också flera andra aktiviteter som pågår. Vi har ju till exempel statsministerns frågestund i eftermiddag där jag ser framför mig att Ukraina blir det dominerande temat. Men jag tror samtidigt att det är viktigt att vi också håller den andra demokratiska verksamheten igång i vårt parlament. Och jag växlar därför över till att tala om det som är ämnet för det här seminariet. Jag är mycket hedrad över att vi har två så framstående gäster med oss som Nobelstiftelsens vd Vidar Helgesson och professor Åsa Wikfors. Och jag ser fram emot att få ta del av era erfarenheter, kunskaper och synpunkter. Tidigare idag har ju utskotten hållit egna seminarier där forskare har redovisat aktuella rön relevanta inom respektive utskottsberedningsområde. Jag tog initiativ till den här dagen för att ge alla ledamöter möjlighet att ta del av ny kunskap men också för att lyfta fram vetenskapens värde för politik, demokrati och parlamentariskt beslutsfattande och också för det tredje för att utveckla kontakterna mellan riksdagen och Nobelstiftelsen. Så forskningsdagen genomförs nu för andra gången. Jag är glad över att fjolårets dag mottogs positivt. Jag hoppas att förmiddagen så här långt har varit lyckad och jag hoppas att vi nu har etablerat en årlig tradition. Här i riksdagen fattar kammaren varje år tusentals beslut som påverkar vårt samhälle. Och för att de förtroendevalda, ni förtroendevalda, vi förtroendevalda, på bästa sätt ska kunna möta dagens och framtidens utmaningar behöver vi tillgång till och kunskap om relevanta forskningsresultat. Forskningen är avgörande för en fungerande demokrati och en vital offentlig debatt. Forskningens frihet är därför skyddad i regeringsformen. Sällan har väl forskningen haft så stor betydelse som idag. Stora komplexa frågor ställer krav på oss alla att ta emot och bearbeta en stor mängd fakta inom en rad vetenskapsområden, medicin, naturvetenskap, teknik, samhällsvetenskap. Inte minst pandemin har synliggjort vikten av kunskap på många områden, inte enbart det medicinska. Det krävs att vi har former och verktyg för ett gott och initierat samspel mellan vetenskap och politik för att kunna översätta vetenskaplig kunskap till politisk handling. Det är viktigt att riksdagens beslut vilar på vetenskaplig grund men också att den formas utifrån partiernas olika politiska övertygelser och fattas med förståelse för hur det här samspelar. Samhället idag värdesätter ofta enkla och snabba besked framför ett mer tidskrävande, kritiskt och kreativt tänkande kring komplexa frågor. Men det är väsentligt att tillåta ny kunskap att sjunka in, stötas och blötas.
Första steget mot kunskap är insikten om ens egen bristfälliga kunskap. Som Konfucius sa redan på 500-talet före Kristus, att veta när man vet något och att veta när man inte vet något, det är kunskap. Mötet och samtalet är avgörande för att ge ökad förståelse och respekt för olika perspektiv, uppfattningar och idéer. Jag vill därför gärna att riksdagen ska vara en mötesplats för konstruktiva samtal mellan politiker och representanter för akademi, näringsliv och civilsamhälle. Sällskapet riksdagsledamöter och forskare är ett exempel på ett viktigt forum för kunskapsutbyte mellan riksdagsledamöter och forskare, men även med företrädare för näringslivet, myndigheter och andra organisationer. Jag ser fram emot fruktbara utbyten mellan vetenskapen och politiken under det här seminariet. Jag vill framföra ett varmt tack till RUFS, riksdagens utvärderings- och forskningssekretariat, som har organiserat och lagt ner väldigt mycket arbete på att planera den här fina dagen. Men först, dikten Kunskap av Karin Boye. Alla de försiktiga med långa hovar träffar havets jätteskratt. Vänner, vad söker ni på stranden? Kunskap kan aldrig fångas, kan aldrig ägas. Men om du rak som en droppe faller i havet att upplösas, färdig för all förvandling, då ska du vakna med pärlemorhud och gröna ögon på ängar där havets hästar betar och vara kunskap. Fundera på det ett tag, ni. Med dessa ord lämnar jag över till vår moderator Cissi Askvall, generalsekreterare för vetenskap och allmänhet. Tack så mycket, Andreas Norlén, talman. Vad roligt att det är så många som är här idag när vi ska prata om forskningens roll för politiken och hur vetenskap relaterar till policy. Vi kommer få många olika perspektiv, både från våra inbjudna talare och från ordföranden för de allra flesta av riksdagens utskott som sitter här på första parkett i andra kammarsalen. Vi ska också hälsa välkommen till de som följer det här på distans. Det livesänds på riksdagen.se. Och jag är till vardags generalsekreterare på Vetenskap och allmänhet, en ideell organisation som främjar dialog och öppenhet mellan allmänhet och forskare. Och vi gör bland annat årliga undersökningar. Till exempel så undersöker vi i VAB-barometern, som vi kallar den för, hur allmänheten ser på forskning och vetenskap. Och vi har bland annat frågat för några år sedan, 2020, om hur svenska folket ser på att politiker fattar, hur mycket man tar del av vetenskap inför att man fattar politiska beslut. Och en tredjedel menade att ja, men det är ganska lagom stor utsträckning. Men nästan lika många, 30%, sa i allt för liten utsträckning. Och vi frågade i den senaste barometern förra året specifikt om coronapandemin, i vilken utsträckning som politiker har lyssnat på vetenskapen när man fattat beslut som rör hanteringen av pandemin. Då var det fler, då var det faktiskt över 50%, 52%, som menade att man hade lyssnat på vetenskapen i lagom stor utsträckning. Och en fjärdedel som menade att man hade lyssnat i allt för liten utsträckning. Vi har också gjort en undersökning för några år sedan där vi frågat forskare verksamma vid svenska lärosäten om hur de ser på att kommunicera med andra delar av samhället. Och man kan säga att det korta svaret, som också faktiskt blev rubriken på rapporten, jag vill men hinner inte. Alltså man var väldigt, väldigt positiv till att kommunicera om sin forskning, men så många som 2/3 angav att det finns hinder i form av att andra arbetsgifter har betydligt större prioritet och därför kan man inte göra det i den utsträckning som man egentligen skulle vilja. Och när vi frågade om vilka målgrupper som känns mest angelägna att kommunicera med, då hamnade beslutsfattare i topp. Så forskare vill väldigt gärna kommunicera med beslutsfattare. Den här undersökningen, det var 3700 forskare vid svenska lärosäten som svarade. Och det var år 2019 som den undersökningen gjordes. Så det är kanske några resultat som man kan ha i
bakhuvudet nu när vi ska resonera kring relationen mellan forskning och politik. Och jag tänkte till att börja med då bjuda in våra gästtalare. Och vi är väldigt glada att Vidar Helgesen, som har ju en bakgrund kan man säga, både vetenskap och politik, har velat komma hit. Du är vd för Nobelstiftelsen idag, men du har tidigare varit minister för flera sakområden i den norska regeringen, bland annat klimat- och miljöminister. Vi är väldigt nyfikna på hur du tänker om den här relationen. Välkommen. Tack ska du ha, talman. Tack för invitationen. Det är ganska intressant för en norsk ex-politiker att stå och snacka för riksdagen, må jag säga. Och när man är norrman bosatt i Sverige så får man ofta spörsmål om vad som är likheter och skillnader mellan våra två land. Och en skillnad som jag har ofta använt som exempel, det är att vi har ju P1-morgon på svensk radio och vi har motsvarigheten i Norge som heter P2s nyhetsmorgon. Och de är stort sett ganska lika, med ett viktigt undantag. I Sverige har man vetenskapsradion. Och det har man inte i Norge. Och det norska stortinget har heller inte en forskningsdag. Så jag vill anbefala talmannen att göra detta till ett exportprodukt. Apropå nyhetsmorgon så vaknade vi upp till det vi vet idag. Och jag har lyst att starta med en betraktning i den kontexten. För det är en sammanhang mellan det vi snackar om idag och det som nå präger Europa. Forskning är ju viktig för att få en faktabaserad debatt. I Norge säger vi fakta har makta. Det är en lite vanskligare rim på svenska, klar över det. Forskning bidrar till att politiska beslutningar blir informerat av kunskap i olika sektorer. Men slik världen ser ut idag så är förhållandet mellan kunskap och politik i sig blivit ett politiskt spörsmål. Utöver det som drejer sig om att informera enkelt spörsmål. Förhållandet mellan forskning och politik är blivit en identitetsmarkör för om man som politiker förhåller sig till sannhetssökan och evidens eller det motsatte. Nu är inte fakta, förnektelse och konspirationsteorier och sånt något nytt. Vi känner alla till konspirationsteorier om att Holocaust aldrig skedde och att Elvis Presley egentligen inte är död och att världen styrs av Bilderberggruppen. Men det som är historiskt nytt är att vi för första gången har en gemensam global offentlighet där alla kan ta del i realtid och där alla synspunkter kan slippas ut helt ofiltrerat. Och vi har globala kommunikationsplattformar som inspirerar till deltagelse, som belönar det uppsiktsväckande och det polariserande. Och eftersom osannheter är ofta mer uppsiktsväckande och mer polariserande än sannheter, så har angrepp på kunskap aldrig gått raskare och aldrig nådd bredare. Och detta är ju en utveckling som spiller rakt i händerna på populister, nationalister och autokrater. Och det är viktigt i lyset av det vi har vaknat upp till idag. För vi kommer i vår del av världen till de nästa månaderna och bli utsatt för en energikrise, troligen en flyktingkrise, ökade matvarupriser, ekonomiska sanktioner som inte bara vill ramma Ryssland men också oss själva och våra arbetsplatser. Och inte minst cyber- och desinformationsangrepp som allerede är igång. Och det kommer ju att bli en test på hur hållbara våra samfund är och hur vi är i stand till att stå upp för det våra samfund bygger på, också vad gäller sannhetssökande. Och det är ett viktigt bakteppe också när man ska ta sig an enkelt spørsmål. Jag tänkte bara ta kort fram några kategorier av situationer som jag har erfaring med från politisk verksamhet. Det första är ju politiska situationer där det inte finns presidenser och inte så mycket data och forskning. Och här är ju pandemin ett väldigt gott exempel. Vi såg ju i flera land att vetenskapsfolk, forskare var tillbakahållande. Ville inte ge rekommendationer som inte hade grundlag i data. Och det är ju lite vanskligt när det inte finns data. Och då må det politiska ledarskapet trä in
helst utövas i tätt dialog med forskning, men att vänta på forskningen är ju ingen hållbar situation. Jag tänker att ett annat sånt nästan mindblowing tillfälle som jag inte känner till i materien, det är det svenska spörsmålet om lagringen av atombränsle, som ju är helt ett avsindigt vanskligt spörsmål för det har ett tidsperspektiv som ingen, varken forskare eller politiker, kan si sig kontrollera och hvor man är nödt till att försöka göra det bästa utav situationen. Den andra kategorin är när forskningen säger en sak och tunga intresser säger något annat. Och som norrman och tidigare klimat- och miljöminister så är det naturligt att ta ett norskt exempel, nämligen olja och gas. Vi vet väldigt gott vad klimatforskningen säger. Vi vet till och med att vår del av världen varmes raskare än resten av världen. Och en sak när det gäller olja och gas, det är ju existerande produktion, existerande infrastruktur och fortsatt produktion där. Men så kommer spørsmålet om ny leteverksamhet och nya investeringar med ett 30-40 års perspektiv. Då vet vi inte bara vad klimatforskningen säger, då vet vi också vad mer och mer ekonomisk forskning säger om att det här heller inte kommer att vara ekonomiskt lönsamt. I den situationen så är likväl presset för investeringar idag och de arbetsplatserna det skapar idag väldigt väldigt stort. Och vi såg under pandemin att Stortinget beslutet en skattestimulans som gjorde att olje- och gasprojekter som är olönsamma för skatt blir lönsamma efter skatt. Detta var drivet fram i det kaos som i allt efter de första veckorna av pandemin. Det är ett pågående tema, men det är ett exempel på hur vanskligt det kan vara i praktisk politik mot kristallklar både ekonomisk och klimatmässig forskning. Ett annat område som är kontroversiellt i tror jag alla europeiska land, också i våra, det är ju all politik som vedrör användning av landarealer. Klimaforskningen är ju väldigt tydlig på att arealbruk globalt är på nivå med fossil energi vad gäller dimensionen av utmaningen. Men landbruk och skogbruk, som lyckligtvis i våra land är väsentligt bättre än i väldigt många andra land, har ju en grön färge i utgångspunkten som gör att man tänker att detta är gröna näringar. Och i stor grad är det det, men inte obetinget och inte okvalificerat. Frågan om biodrivmedel har ju gått genom europeisk politik och olika landspolitik genom olika faser. Kanske ingen tillfällighet att president Biden nu har tagit användning av Nobelprisvinner Francis Arnold för att sortera ut bland annat det spörsmålet. Ett tredje område inom detta är spörsmålet om migration och konsekvenser för arbetsmarknaden. Hvor man jo intuitivt tänker, och i politiken i alla fall har det instinktet, att migration förtränger nasjonal arbetskraft. Fjolårets ekonomiprisvinner David Card har gjort forskning på basis, inte av ekonomiska modeller, men på basis av empiri, och funnit att det motsatte väl så ofta är tillfället. En tredje kategori är att forskning jo kan ge hållepunkter i olika riktningar. Igen ett tillfälle eller ett exempel från miljöområdet, men också från andra områden, nämligen plast. Plastförorensning är ett av världens största miljöproblem. Men plast är det därmed ett av världens största miljöproblem. Det är juryen hänger fortfarande vad gäller om plastposer eller papirposer är det mest miljövänliga. Men i politiken så har ju presset på plast blivit enormt och man löper gärna till konklusioner där. Även om för exempel produktion av papirposer har väsentligt mycket högre energibruk, mer vattenbruk och mer förorensning än produktion av plastposer. Och till och med textilposer är anslått att en textilpose må användas minst 130 gånger för att matcha en plastpose. Det enda som är säkert är att återbruk funkar. Så det är många saker som kan virka enkelt, men som inte är det. Ett fantastiskt spännande dilemma, spännande om man ser det från ett akademiskt synsätt, som Norge står överför och som har också relevans för Sverige. Det gör en rejäl om mineraler. I Norge har man stora förhoppningar om mineraler på havbotten.
Dypt nede så har man disse undersjøiske vulkanene, eller black smokers, som avleirer mineraler med mye høyere densitet enn på land, og som derfor er utrolig spennende industrielt, og så for å finne materialer til den grønne omstillingen. En utfordring er at på akkurat de samme stedene finnes også ekstremt sjeldent genetisk materiale, som har stor verdi for farmaceutisk industri, for eksempel. Covid-tester basert på enzymer som man har hittat i de her dypene. Og om man slipper bulldåserne løs for mining, så kan det hende at man forstør den biodiversiteten som også har stor økonomisk verdi. Så her er det ingen enkle løsninger. Mitt siste budskap, basert på alle disse vanskelighetene, og basert på at vi framåt kommer til å få en veldig rask energiomstilling, en veldig rask klimat- og miljøomstilling, og behov for raske beslut, det er at en del av de prosessene vi er vant med at forskningen kommer først, beredning i regjeringsapparat, og så behandling i parlament, og så tilbake til regjering, og så nye forslag, det tidsperspektivet blir for tregt i en del av de spørsmålene vi står overfor. Og derfor kommer det framåt til å bli mye sterkere behov for den interaksjonen løpende mellom politikk og vitenskap. Og jeg har lyst til å avslutte med et erbjudande i den sammenheng. I år tar vi sikte på at det blir Nobelfestligheter i desember. Og erbjudande er ikke at dere alle kommer å bli innbjuda, det er ikke det. Men vi skal jo ha, vi vet allerede i dag, en del av Nobelpristagerne som kommer. Vi skal både ha 2020 og 21 års pristagere i Stockholm. Og det gjør at man allerede nå kan planlegge for å gjøre anvending av disse for debatter som er relevante også i denne salen. Så jeg har lyst til å tilby at vi går i dialog om å tilby Riksdagen et knippe av verdensledende forskere til diskusjoner i desember. Takk for oppmerksomheten. Tack så mycket, Vidar Helgesen. Och vi går raskt över till nästa talare. Professor i teoretisk filosofi vid Stockholms universitet är Åsa Wickfors. Och du är också ledamot av både Kungliga Vetenskapsakademin och Svenska Akademin. Du har kommit med en bok, har du den med dig kanske? Du har kommit med flera böcker, men den senaste boken heter Därför demokrati, och det kan ju vara en passande titel här idag. För vi är väldigt nyfikna på dina tankar om forskningens roll för beslutsfattandet och för demokratin i stort. Varsågod, ordet är ditt. Tack så hemskt mycket. Tack för den fina introduktionen och tack för inbjudan. Det är en stor ära att få vara här idag och prata om de här sakerna som jag brinner för. Demokratier fattar bättre beslut än icke-demokratier. Det är utgångspunkten för ett viktigt argument för det demokratiska statsskicket, det så kallade epistemiska argumentet. Och tanken är just att demokratier fattar bättre beslut för att dessa beslut är baserade på kunskap och förnuft. Och utgångspunkten är välbelagd. Demokratier är på mängd plan på olika sätt. Demokratier har bättre folkhälsa, högre medellivslängd, lägre spädbarnsdödlighet, inga svältkatastrofer, större läs- och skrivkunnighet, lyckligare medborgare. Och sist men inte minst, demokratier beslutar inte att gå i krig med andra demokratier. Det finns förstås invändningar mot detta resonemang runt demokratin. Ett är att det helt enkelt är falskt att demokratin är särskilt väl ägnad att fatta goda beslut. Invändningen går tillbaka till Platon, som inte var en stor vän av demokratin. Han oroade sig för folkets stora okunnighet och risken att det skulle luras av en demagog som skulle införa tyranni. I modern tid har filosofen Jason Brennan argumenterat mot demokratin på samma grunder. Folk är okunniga och oförnuftiga och resultatet blir dåliga beslut. Varför, undrar Brennan, ska jag lägga mitt öde i okunniga människors händer?
Bättre då att låta experterna ta över. Att införa en epistokrati där de politiska besluten fattas av de kunnigaste. Det var också Platons förslag. Han tyckte filosoferna skulle styra. Jag tror inte det är en bra idé. Invändningarna får en viss pregnans i en samtid där demokratin står inför många stora utmaningar. Man kan till exempel fråga sig om demokratin klarar av att hantera klimatkrisen. Ett problem som kräver både kunskap och långsiktighet av ett slag som inte självklart vinner röster. Och ser man till demokratins globala tillbakagång det senaste decenniet kan man konstatera att Platon hade en poäng. Demagoger lyckas lura människor att rösta på dem, bland annat på grund av den nya informationstekniken. Och monterar sedan ned demokratins institutioner bit för bit till man får en autokrati eller en tyranni. Frågan är förstås om epistokratin, expertväldet, vore att föredra. Ett styre av experter som inte kan hållas ansvariga vid allmänna val låter inte som ett framgångsrecept för ett välfungerande pluralistiskt samhälle. Det låter snarare som ett filosofiskt tankeexperiment som bör stanna i seminarierummet. Men Brennan har samtidigt rätt i att demokratin fungerar dåligt om väljarna är okunniga, om de drivs av grupptänkande och kunskapsmotstånd. Svaret är dock inte att vi ska upphäva demokratin utan att vi ska stärka medborgarnas kunskap. Det är inte en tillfällighet att den moderna demokratin, alltså den som växte fram i början på 1900-talet med allmänna fria val och så vidare, att den växte fram steg i steg med fria medier, fri forskning, folkbildning, bibliotek, öppen debatt. Och när nu kunskapen hotas i det nya opålitliga medielandskapet och desinformation och propaganda sprids som en löpeld genom samhället, då försvagas också demokratin. Och det enda sättet att stärka oss är att skydda kunskapen på olika sätt. Bland annat genom att skydda oss från desinformationen. Och precis som Ida Helgesson var inne på kan vi se framför oss en enorma desinformationskampanjer under den tid som följer nu. När våra demokratiska samhällen kommer att testas just på de här punkterna. Vi kommer få energikris, vi kommer få immigrationskris och det kommer att spridas enormt mycket desinformation runt omkring det här och det kommer utnyttjas av propagandaaktörer. Expertväldets motpol är populismen. Om epistokratins förespråkare vill ha större expertinflytande vill populister ha mindre. Man vill ha mer direkt demokrati, beslut som kringgår experterna och förlitar sig helt på folkviljan. Detta hänger samman med några av populismens centrala idéer. Framförallt tanken att det föreligger en grundläggande motsättning mellan folket, det sanna folket, och experterna. Experterna får inte ingå i folket. Inte sällan framställs experterna som folkets fiender, som agendadrivna och moraliskt korrupta. Populismen för med sig en viss syn på kunskap. Man framhäver sunt förnuft, magkänslan framför expertkunskapen. Och det konspiratoriska tänkandet medför ett lågt förtroende för de demokratiska kunskapsinstitutionerna, forskning och fria medier. Den representativa demokratin har att balansera mellan dessa ytterligheter. Om allt för mycket makt läggs i experternas händer försvagas det folkliga inflytandet och möjligheten att hålla de folkvalda ansvariga. Om expertkunskapen sorteras bort blir det omöjligt att fatta goda kunskapsbaserade beslut. Samhällsproblemen är oändligt komplexa och som individer har vi ingen möjlighet att ha ens en bråkdel av den kunskap som krävs för att fatta goda beslut. Om det nu gäller klimatet, skolan, sjukvården, brottsligheten. Vi behöver expertkunskapen här. Men vilken roll ska då experterna spela i en representativ demokrati? För att svara på den frågan måste man reflektera lite över det faktum att politiska beslut aldrig grundas enbart på faktaövertygelser.
Alla beslut i politiken eller vardagen bygger på två komponenter. Vad man tror, faktaövertygelse om hur världen är, och vad man vill, värderingar, mål, hur man vill att världen bör vara. Om jag beslutar mig för att ta ett paraply när jag går hemifrån i morse, så är det inte bara för att jag tror att det regnar, utan det är också för att jag inte vill bli våt. Ville jag bli våt kunde jag lämna hemma paraplyet. Om riksdagen beslutar att höja bensinskatten, så är det inte bara baserat på övertygelsen att det leder till lägre koldioxidutsläpp i landet, utan också att det är värdefullt att få lägre koldioxidutsläpp. Här uppstår förstås inte sällan målkonflikter av olika slag. När det gäller bensinskatten, det har vi sett nu. När pandemin illustrerade ju detta oerhört väl. Målkonflikter mellan att minimera smittspridningen men samtidigt inte göra insatser som skadar folkhälsan i stort. Och när målkonflikter uppför, då behöver man föra en argumentation runt vilka mål som är mest värdefulla. Och det är en argumentation som inte avgörs av fakta. Och här kommer lite filosofi på morgonen här. För det är viktigt att förstå och vara uppmärksam på några centrala skillnader mellan faktapåståenden och värderingar. Faktapåståenden är sanna eller falska oberoende av oss. Och deras sanning kan undersökas med hjälp av evidens och argument. Ibland är evidensen överväldigande, andra gånger mera ofullständig, och man får anpassa graden av övertygelse därefter. När det gäller fakta finns det också experter. Personer som har större, djupare kunskap inom ett visst avgränsat område. Och som det är klokt att lita på om man vill veta hur det står till med just det området. Värderingar beter sig på ett annat sätt. Det är inte självklart hur evidens och argument ser ut när det gäller ett värdeomdöme. Det hänger förstås samman med att det inte är självklart att värdepåståenden är sanna eller falska. Och det är ytterst tveksamt om det finns några värdeexperter. Alltså i den mening som det finns faktaexperter. Personer som har särskilt stor moralisk kunskap, värdekunskap och kan tala om för oss hur vi bör göra. Det finns förstås empirisk kunskap som är viktig för ens värderingar. Till exempel kunskap om konsekvenserna av ett visst beslut. Men vi kan inte lägga över värdefrågorna på andra, på experterna. Vi kan inte lägga ut dem på entreprenad. Och det här är en särskilt svag punkt för expertväldet, för tanken är ju inte bara att experterna ska tala om för oss hur det är. Tanken med expertväldet är att de ska tala om för oss att de ska fatta beslut, vilket betyder att de också ska tala om för oss hur det bör vara. Vilka mål vi bör sträva mot. Och det är inte en bra idé just för att det inte finns några värdeexperter. Demokratin löser det hela genom en grundläggande värdepluralism. Genom att acceptera att människor har olika idéer om det goda samhället och de politiska målen. Och låta dessa idéer diskuteras i öppen debatt, stötas och blötas. Demokratin är inte värdeneutral förstås. Den utgår från grundläggande demokratiska värderingar som alla människors lika värde. Men demokratin tillåter att människor har olika idéer om de politiska målen och låta dessa idéer sedan komma till uttryck via valsedeln. Så experterna måste därför ha en annan funktion i den representativa demokratin än i expertväldet. De ska inte tala om för oss vad målen för politiken är. Utan de ska tala om för oss hur de här målen kan uppnås. Och förstås hur det ser ut med fakta nu vad det gäller brottsligheten, klimatförändringarna, smittspridningen och så vidare. Och så ser det förstås även ut i Sverige med vår förvaltningsmodell. Även om vi inte har ministerstyre så är det regeringen, inte experterna som beslutar om de politiska målen. Kort och gott. Vetenskapens roll för parlamentariskt beslutsfattande, vårt ämne idag, är att ge den kunskapsgrund som krävs, men inte att besluta om målen. Det senare är upp till de folkvalda, det vill säga till väljarna. Detta måste forskare vara tydliga med när de ger sig ut i debatten. Det vetenskapliga underlaget dikterar inte policy.
Och som forskare kan man förstås ge uttryck för sina värderingar. Det är självklart. Men man måste då vara klar över att när det gäller dessa är man inte mer expert än någon annan av demokratins deltagare. Omvänt måste alla försöka att förvandla faktafrågor till politiska frågor. Att ge vetenskapen en politisk laddning motarbetas. Fakta om exempelvis klimatförändringarna, smittspridningen, är politiskt neutrala och ska behandlas på det viset. Om forskare lägger fram fakta som inte ger stöd för den egna politiken, då får inte reaktionen vara att man avvisar fakta och beskriver forskaren som politisk. För gör man det, så är, och det här har man ju sett när man tittat på tydligt vad som händer, som i USA. Gör man det så är risken stor att man skapar ett kunskapsmotstånd hos väljarna. Det vill säga att man får människor att slå ifrån sig faktakunskap eftersom den tycks stå i konflikt med de egna värderingarna. Och när människor inte accepterar fakta fungerar det demokratiska beslutsfattandet sämre. Fakta dikterar inte de politiska besluten, men alla beslut, politiska eller inte, som fattas på basis av det falska är dåliga beslut. Tack så mycket. Stort tack, Åsa Wickfors. Om du sätter på din mikrofon där, så tänkte jag, som du sitter framför, så bara som en uppföljande fråga, det är kanske fler än jag i salen som funderar över vad skulle du själv säga generellt sett utifrån det som du nu har studerat och boken som du har skrivit. Hur väl är den här balansen i beslutsfattandet i Sverige? I vilken utsträckning, tillräckligt mycket, för lite, lyssnar politiken på experterna, på forskarna? Eller är det svårt att generalisera kanske? Ja, särskilt när jag inte har data, så att säga. Men min gissning, min magkänsla i Sverige är ganska väl till. Men vi är positivt inställda till vetenskap. Men jag tycker, min gissning är ändå att vetenskapen inte i tillräcklig grad får ligga till grund för de politiska besluten. Återigen, den dikterar inte dem, men den får inte tillräcklig grad ligga till grund för dem. Och det här med att forskarna säger att de inte är ute tillräckligt mycket och inte hinner med och så. Och det är ett problem, och det är ett problem som det kanske finns en politisk lösning på. Därför att problemet forskarna har är att om de ska ut och göra den tredje uppgiften så får de göra det på sin fritid. Det ingår inte i deras arbetstimmar. Så det är oerhört svårt att hinna med. Det enda sättet att göra det är att ta från sin forskningstid eller från sin fritid. Så det där är ett genuint problem som jag tror man skulle kunna åtgärda genom att universiteten tydligt sa att forskarna ska få vara ute i allmänheten och räkna det till en del av sitt arbete. Tack så mycket. Hörrni, vi har ju många ordföranden för riksdagens olika utskott på plats. Och vi tänkte nu att vi ska höra lite mer. Hur funkar det här i praktiken hos er på de här olika sakområdena? Hur gör ni? Vilken utsträckning lyssnar ni på forskare? Ta del av forskningsbaserad kunskap? Jag tänkte att vi skulle börja med att prata med dig, Kristina Yngwe. Hur ser det ut i miljö- och jordbruksutskottet som du är ordförande för? Ja, jag tycker vi arbetar ganska aktivt med att liksom försöka få in forskning. Dels så har vi en aktiv utvärderingsgrupp. Vi har ju ett sektorsuniversitet, SLU, som vi också har koppling till. Sen så har vi försökt på mer rutinartat sätt försökt få in forskningen. Vi har varje höst så sker det förhandlingar på EU-nivå kring fiskepolitiken. Och inför det så finns ett vetenskapligt råd som ger underlag för politiken kring hur ser bestånden ut, hur stora kvoter kan man ge nästa år. Och då bjuder vi in den svenska representanten i den här forskningsorganen som liksom en start på den politiska processen i riksdagen för att lyssna av. Sen är det klart, när man sen kommer över till politiken så har vi ju faktan på bordet, hur ser bestånden ut. Sen kanske man gör andra avvägningar, någon prioriterar hur kommer det här påverka yrket. Fiskarna ifall man stoppar fisket helt och hållet nästa år. Så det blir ju liksom en politisk diskussion. Men det är ju ett ganska, vad ska man säga, hands-on sätt som vi försöker involvera forskningen. Sen finns det ju, Vidar Helgason gav ju väldigt många konkreta exempel på lite mer komplex frågeställningar som vi har att hantera i miljö- och jordbruksutskottet. Och det var det som vår interna forskningsförmiddag handlar om. Just svårigheten i att kunna, det finns
väldigt mycket forskning att tillgå, men kanske inte så mycket forskning som hanterar liksom på systemnivå. Alltså det är lätt att gå in i enskilda ämnen, men det är för oss som ska då värdera ekologisk hållbarhet, ekonomisk hållbarhet, social hållbarhet. Där kanske det inte finns riktigt lika mycket forskning, och då blir det värderingar som får avgöra och som ska avgöra. Men det är väl någonting som jag från politikens sida skulle önska, att det kanske fanns mer forskning som mer tog liksom ett helhetsgrepp som skulle kunna ge underlag för oss att fatta beslut. Mm. Tack. Vi ska fråga din kollega också. Jens Holm, du är ordförande för trafikutskottet. Vilken utsträckning tar ni forskningsbaserad kunskap till beaktande när ni fattar beslut? Ja, jag tror att vi arbetar ganska likartat som miljö- och jordbruksutskottet. Vi har både, alltså inom trafikutskottet så har vi både en utvärderingsgrupp och vi har en forskningsgrupp. Och de här grupperna kan då initiera egna rapporter tillsammans då med riksdagens forskningssekretariat RUFS. Och vi har tagit fram flera rapporter inom vårt område rörande IT eller punktlighet på järnväg, framtidens mer klimatsmarta flyg. Nu håller vi på att arbeta med färdtjänstfrågor och så vidare. Och alla de här rapporterna är ju viktiga för oss sen när vi ska fatta våra beslut. Vi bjuder också aktivt in forskare och andra till trafikutskottet för att de ska ge oss dragningar utifrån sin kompetens. Så jag tycker nog inte att det finns något problem med att basera våra beslut i vetenskapen. Men sen är ju kruxet att det här krockar inom citationstecken med då de värderingar som de politiska partierna har. Och det är inte lätt att till exempel designa framtidens infrastruktur som vi nu diskuterar mycket när vi ska anta då en ny infrastrukturplan för de kommande 12 åren. Då har vi underlag ifrån forskare kan man säga som Trafikverket håller i, och de försöker göra sina samhällsekonomiska analyser och väga olika dimensioner mot varandra. Men det är oerhört svårt att göra ett transportsystem som är både jämlikt, som är inkluderande och som bidrar till minskning av våra utsläpp av växthusgaser, som ser till hela landets behov, som ser till både behovet av att godset ska komma fram men också personer ska komma fram. Vi vill flytta över transporter från väg till järnväg och så vidare, men det tar lång tid att bygga ny järnväg. Så att det är väldigt många parametrar som ska in, så att det finns liksom inte någon exakt vetenskap heller, vilket är både frustrerande men också kanske lite hoppfullt, för då, det är där vi politiker kommer in och ändå fattar besluten. Precis. Acko Ankarberg Johansson, du är ordförande för ett helt annat utskott, socialutskottet. Och vilken roll spelar forskningsbaserad kunskap i ert arbete? På många olika sätt. För det är klart att när politiken kommer in så ska vi väga av saker och ting. Och har vi inte bra kunskap i botten så kanske vi väger av bara det vi hörde i media på morgonen, och det är en ganska dålig vägvisa att bara göra det. Man kan säga att inom socialutskottet så har vi bland annat hälso- och sjukvården är ju forskningsintensiv. Vi hade ju inte kunnat klara att bota så många sjukdomar inte det varit forskningsintensiv. Men sen har vi andra områden där vi skulle vilja ha mer forskning. Och idag på förmiddagen hade vi ju valt att just fokusera på ett sånt område, folkhälsan. Där vi vet en hel del om hur folkhälsan påverkas. Men vi har återkommande från utskottet sagt att vi skulle gärna vilja veta mer om forskningsbaserade insatser, åtgärder för att påverka folkhälsan. Och det fick vi idag goda kunskaper om ifrån de forskare vi hade bjudit in. Så det är ett exempel på där vi vill veta mer om vilka åtgärder gör man för att kunna nå ett gott resultat. Ibland vänder vi ju väldigt mycket god vilja när vi vill göra någonting. Men vi måste också veta att det ger effekt. Och då behöver vi forskningen till stöd. Men låt mig ta ett exempel där jag vill säga att utskottet har varit väldigt aktivt. Och där vi inte hade tagit det ställningen vi har gjort om inte forskningen hade funnits där. Jag tror att vi alla har levt under ganska lång tid med att personer som har drabbats av missbruk, beroendesjukdom, det är personer som borde ta tag i sig själva. Ta tag i kragen, så där kan du inte fortsätta sluta drick eller sluta använda narkotika. Men tack vare forskning så vet vi idag hur dopaminet påverkar oss, hur belöningscentrum i hjärnan är. Arvid Carlsson hade inte fått Nobelpriset om inte det hade varit en väldigt bra forskning. Och idag vet vi att beroendesjukdom handlar inte om
vilken karaktär en person har, utan det är en sjukdom som måste behandlas på det sättet. Ändå har vi den svenska svärmhetsorganisationen inte behandlat det som en sjukdom. Vi är på väg att göra en förändring därför att utskottet har engagerat sig i frågan. Vi har haft offentliga utfrågningar, skaffat oss kunskap både från profession och från de som är berörda. Och vi har ju faktiskt satt ett enigt tillkännagivande som har lett fram till den utredning som nu har presenterats om samsjuklighet, varit ute på remiss. Och snart hoppas jag att vi fattar ett beslut om samlat ansvar för personer med beroende sjukdom och att vi ser till att de faktiskt hamnar där de ska vara inom hälso- och sjukvården så man kan få hjälp med sin sjukdom. Och hade inte forskningen funnits under lång tid förstås, hade vi inte fattat det här beslutet nu. Så det är väl ett gott exempel på där vi tack vare forskning kan ge människor en bättre vård och behandling. Jag går över till Gunilla Svantorp som är ordförande för utbildningsutskottet. Hur mycket påverkar forskningsbaserad kunskap arbetet i ert utskott skulle du säga? Skulle jag säga lika mycket som alla andra utskott så att säga. Vi är ju ansvariga för att ta fram den här forskningspropositionen som vi lägger varje mandatperiod. Och den är ju en viktig bas att säga. Forskningen finns ju hela tiden med och vi har ju också haft en sån här forsknings- och utvärderingsgrupp som har tidigare fungerat bättre än vad den faktiskt gör just nu. Där vi då kunnat lyfta de här viktiga långsiktiga frågorna som kanske inte är politiskt aktuella just nu. Men som ändå man har enats i utskottet om att det här är viktiga frågor. Till exempel studie- och yrkesvägledning eller andra saker. Det materialet som vi tog fram kring studie- och yrkesvägledning används just nu faktiskt ute i undervisningen. Så att det är också vårt jobb kommer till nytta ute i det praktiska arbetet. Det finns fler sådana exempel. Men jag tror att det är jätteviktigt att man enas om att det här vill vi faktiskt, oavsett vad man har med sig för värderingar, ha kunskap kring. Och det har vi inte riktigt lyckats med den här mandatperioden. Måste vara ärlig och säga det. Det har vi inte gjort, utan det arbetet ligger lite nere. Men vi har ju forskning och forskare hos oss hela tiden. Men kanske inte kring det som ska beslutas nästa vecka, utan det som är lite längre fram. Okej. Anna Johansson, du är ordförande för arbetsmarknadsutskottet. Ser du någon förändring i hur ni arbetar med forskningsbaserad kunskap över tid? Har det liksom skett någon förändring hos er i utskottet eller i riksdagen i stort som du ser det? Jag vill börja med att tacka för två väldigt inspirerande inledningar. Verkligen. Jag har inte enormt lång... Jag kan inte liksom blicka tillbaka. Jag tror också att det är svårt att jämföra över tid. Men jag tror ändå att insikten om forskningens betydelse och vilken nytta man kan dra av forskningsresultat i policybyggande, för det är det vi håller på med, att den är viktig och att jag skulle våga nog ändå påstå att den är ökande. Också därför att på vårt område så blir ju forskningen också bättre och bättre. För det kan man säga, det är ju ett problem med forskning generellt, på, inte minst på den här typen av områden som handlar om social interaktion. Och så att oftast så är det ju svårt att så här, ge råd framåt för forskningen, utan forskningen blickar ju bakåt. Man kan utvärdera hur saker har varit och vi fattar ju alltid beslut framåt. Och det är klart att kunna dra slutsatser av empirisk erfarenhet är ju väldigt viktigt. Men jag skulle också vilja lyfta ett perspektiv, för jag tänker att policybildning sker ju inte enbart i det här huset och kanske inte ens främst i det här huset, utan det är ju i de olika partierna. Och där finns det också ett stort värde av att lyssna in forskning när man tar fram ny politik. För det görs ju i allmänhet, i alla fall vågar jag nog påstå, inte inom ramen för utskottsarbetet. Utan där är det ju naturligtvis oerhört viktigt att vi tar del av de utredningar som kommer, att vi har ett faktabaserat underlag för våra beslut. Men policybildningen och vilka vägar vi väljer och hur vi målsätter och hur vi så att säga, driver framåt, det sker ju mer inom ramen för partipolitiken. Så jag vill ändå lyfta in det perspektivet också, för jag tror att det är väldigt väsentligt att ha med sig det. Och sen också någonstans en insikt om att det sätt som vi, hela vårt beslutsfattande system är uppbyggt med ett väldigt omfattande utredningsväsende med fristående myndigheter, lägger ju grunden för att forskning och kunskapsbyggnad ska
finnas tillgängligt när man fattar beslut. Och där man ju både så att säga, i en utredning går igenom aktuellt forskningsläge och kunskapsbaserat och väger in olika intressekonflikter eller intresseorganisationers synpunkter för att vi som fattar besluten ska ha en så allsidig belysning som möjligt över de beslut vi ska fatta. Så jag vågar nog påstå att forskningen har en viktig betydelse och kanske vågar också påstå att den är ökande. Tack. Men sen är det ju också så, nu tittar jag på Carl-Oskar Bolin här som är ny, får vi väl säga, ordförande i näringsutskottet. Att vi hörde ju det också tidigare. Forskningen är ju liksom inte alltid, eller forskarna är ju inte alltid överens. Och det kan finnas en osäkerhet om olika resultat som pekar åt olika håll. Hur hanterar ni det i utskottet? Ja, eller i dina tidigare politiska uppdrag? Precis, det är kanske svårt att säga på näringsutskottet. Jag skulle nog vara försiktig med att göra mig till talesperson för näringsutskottets institutionella minne eftersom jag har lett utskottet i en vecka nu. Men i egenskap av riksdagsledamot, eller jag tror så här, inom ramen för utskottsarbetet så är det sällan ett bekymmer. Men om man tittar på den bredare rollen som riksdagsledamot och när vi slår varandra i huvudet i olika debatter med forskningsrön, så tror jag att allt som oftast så är det inte med nödvändighet ett uttryck för att forskningen kommer till motstridiga slutsatser, utan att vi inte i tillräckligt stor omfattning tar i beaktande vad är det för frågeställning den aktuella forskningen vi refererar till faktiskt svarar på. Det vill säga, vi slår varandra i huvudet med olika forskning och uppfattar att forskningen är motstridig, fast det är kanske vi själva som inte i tillräckligt stort avseende tar hänsyn till vad är det för frågeställning den aktuella forskningen tar ställning till. Och hur löser man då det problemet? Ja, mycket bra fråga, men där tror jag kanske att forskarsamhället också behöver finnas med tydligare i debatten och konstatera att nej, men det är inte den här slutsatsen eller den här frågeställningen som min forskning faktiskt svarar på. Och på så sätt nyansera diskussionen. Antyder du lite grann att man som politiker tenderar att lyfta fram forskningsrön som stöder det som man redan så att säga anser i en viss fråga, så att man letar selektivt efter expertkunskap som då kan... Ja, eller att man kanske gör en extensiv tolkning av slutsatsen. Alltså om jag ska ta ett konkret exempel från så att säga, det här utskottet, så har det inom energiforskningen ägnats ganska mycket vedermöda åt att ställa sig frågeställningen, är det möjligt att till exempel nå ett 100% förnybart elsystem? Och svaret på den frågan är ju ja, men kan man därmed dra slutsatsen att det är det mest samhällsekonomiskt vettiga sättet att nå så att säga, ett elsystem som inte släpper ut koldioxid? Och den frågan har inte med nödvändighet samma svar, även om man försöker dra den slutsatsen av så att säga, den forskning som finns på området. Mm. Till exempel. Mm. Jag tänker på det här med fakta och värderingar som ju Åsa Wickfors var inne på innan, och i vilken grad man kan liksom skilja dem åt och liksom dissekera det som politiker. Jag tänker på Karin Enström, du är ordförande för konstitutionsutskottet. I vilken grad kan ni skilja mellan vad som är fakta och vad som är värderingar? Ja, till skillnad från miljö och jordbruk är det sällan vi går in i detalj på fiskebeståndets framtid, där det kanske finns en annan typ av naturvetenskaplig forskning som i alla fall inledningsvis lättare att tro att den kanske till synes är mer faktabaserad. När det gäller samhällsvetenskaplig forskning, som ju är väldigt värdefull, och det använder vi oss naturligtvis av i vårt utskottsarbete också, inte minst kring hur demokratin fungerar eller inte fungerar i olika avseenden. Men egentligen oavsett, det är kanske lättare att se det på samhällsvetenskapliga området, men jag tror att det här goes för alla områden, att redan när man, så att säga, som Carl-Oskar också var inne på, man vill studera någonting men man kan inte studera allt på en och samma gång, så redan när man liksom börjar i ett forskningsprojekt börja titta på vilken frågeställning är det som ska besvaras och vilka, ja, hur ska man definiera begreppen, vilka metoder ska man använda, vilket urval gör man, redan där så
styrs ju forskningen av någon typ av värderingar också, förmodligen. Och det är inte något konstigt egentligen, men ibland så kanske man låtsas om att det finns den här rena faktan som liksom har extraherats ur forskningssamhället. Det är val som måste göras, men då kanske man också ska veta att det påverkar resultatet. Och är man bara liksom öppen med det, då blir det en uppgift både för oss som politiker men också för forskarna. Så, men vilka val har gjorts under hela den här processen? Och hur har de eventuellt påverkat resultatet? Så att den som är forskare redovisar det, och att vi som politiker då ger oss lite tid och att ta till oss det här och fundera över, ja, men vilka val har gjorts här och varför har man kommit fram till det här. Så kanske man, ja, man kan slå varandra i huvudet med resultat, men man kanske ändå försöker tolka resultaten utifrån det. Är man då mer uppmärksam och medveten om de här valen som görs, så kanske vi blir bättre på att tolka forskningen. För att en helt värderingsfri samhällsvetenskaplig forskning i alla fall, det tror jag inte är möjligt, utan det ställer krav på oss som politiker och på forskarsamhället. Så att, och vi politiker måste väl förstå begränsningarna som alla de här, ja, hela forskningsprocessen fram till resultatet, vad det innebär. Och att man kanske inte då bara väljer det som överensstämmer med vad man själv tycker. Även om det kan vara frestande ibland. Det här tar lite tid. Och det vet vi att tid är alltid en bristvara, och det går fortare och fortare. Och att bara analysera vad som är sant och falskt till exempel, det tar nog ofta längre tid än vad det tar att scanna igenom Twitterflödet på en kvart. Men så kunskap kanske om att forskarna öppnar med hur har jag kommit fram till det här, vilka avgränsningar jag har gjort. Och att vi då som politiker blir duktigare på att ge oss den här lilla extra tiden. Vad var det för begränsningar? Varför kom man fram till resultatet och hur ska vi då kunna tolka det? Ska vi gå till ett helt annat utskott, socialförsäkringsutskottet. Hur går det för er att göra åtskillnad mellan fakta och värderingar, tycker du, Maria Malmer Stenegard? Jag skulle nog säga att socialförsäkringsutskottet är ett ganska ideologiskt utskott. Vi följer vetenskapen på samma systematiska sätt som de andra utskotten, och jag är övertygad, precis som Anna var inne på, att i arbetet med att ta fram ny politik så jobbar partierna och ledamöterna väldigt mycket med att titta på vad forskningen säger. Men det är klart att forskningen är inte alltid entydig, och det finns ju då en tendens att plocka den forskning så att säga, som stödjer den egna ideologiska slutsatsen. Men även när forskningen är entydig så drar vi olika slutsatser. Jag tänkte ta ett exempel där. Vi vet alla att tidiga insatser i rehabiliteringskedjan är avgörande för att människor ska kunna komma tillbaka till arbete när de har varit sjuka. Men innebär det då att vi bör ha ett mer generöst regelverk så att man har tid med de här rehabiliteringsinsatserna så att säga? Menar ju då den slutsatsen drar en sida, och den andra sidan menar då att ja, men vi behöver tydliga gränser i sjukförsäkringen så att aktörerna i rehabiliteringskedjan tvingas att agera i tid. Och det beror ju mycket på ideologi, var man landar där. Ett annat exempel är föräldraförsäkringen, där vi vet hur ett mer jämnt uttag av föräldrapenningen påverkar familjerna, ofta i en positiv inriktning. Men vi har ändå helt olika slutsatser. Alltså, tycker vi att vi ska tvinga fram ett mer jämnt uttag? Tycker vi att vi ska skapa ekonomiska incitament till ett mer jämnt uttag? Eller tycker vi att vi inte alls ska lägga oss i det? Det är också olika slutsatser, oavsett om det finns en entydig forskning bakom. Och vi frågar ett utskott till, civilutskottet. Där är du, Emma Hult, ordförande. Hur ser det ut med åtskillnaden mellan fakta och värderingar hos er? Men jag kan instämma med mycket av det som har sagts tidigare, och kanske också det som Carl-Oskar var inne på. Jag tror att många av oss letar efter forskning som också styrker våra värderingar, och att det också underlättar väldigt mycket i det politiska landskapet. Men jag kan också konstatera, jag tyckte att det var så fin inledning också, att värderingar är ju inte sanna eller falska, och politik är inte svart eller vitt, och beroende på vad målet är. Och jag upplever att ganska ofta är vi övergripande överens om målsättningen. Vi jobbar med bostadspolitik i civilutskottet. Vi vill att alla ska ha ett tryggt hem. Det tror jag att alla partier ställer upp på. Men vägen dit är väldigt olika. Och då försöker man ju verkligen hitta forskning som styrker sin argumentation, sina värderingar.
Men på senare tid så har vi försökt att tänka lite mer. Vi åkte på studiebesök till Knivsta där man renoverar delar av det befintliga beståndet. En diskussion som är stor i samhället där hyrorna ökar i takt med renoveringar. Men där har man gjort det sida vid sida med forskningen. Man har ett antal forskare knutna till projektet för att visa på att man kan göra på andra sätt. Och det var ju ett väldigt konkret exempel för oss från politiken att få följa. Det här är ett praktiskt exempel. Det är vår vardag, det är vår lagstiftning som styr, vilka möjligheter som finns. Men också forskningen kan följa det och visa på att det är möjligt att göra på andra sätt också i nuvarande lagstiftning. Det kanske inte är lagstiftningen som behöver förändras, utan praxis. Och jag tror ibland att vi har en liten övertro att lagen är det som styr allt. Jag menar, värderingar finns i hela samhället. Alla människor bygger sina handlingar på värderingar. Men jag skulle också vilja säga att jag tror att det vore nyttigt med mer forskning i detta hus och i vår politik generellt. För att det gör ju också att man kan våga omvärdera sina åsikter. Även om vi har en grundingång så finns det avvägningar som hela tiden behöver göras. Och forskningen har en oerhört central roll för att vi ska fatta bättre beslut. Men också, precis som vi har varit inne på tidigare, dels så sker det mycket arbete i partierna, men också på regeringskansliet. Och det är ju inte en helt oväsentlig del av det här, att väldigt mycket av det vi hanterar här har också processats tidigare i ganska genomgripande processer. Och att när vi får en lagstiftningsprodukt på bordet så är det ju sällan så att vi drar igång ett nytt arbete kring olika rön, utan det kan vi oftast läsa i de handlingar som finns. Och här måste vi också skilja på vilken möjlighet och roll vi i riksdagen har när volymen på det vi hanterar blir ganska stor ibland och kommer inte alltid kunna göra ett väldigt djupdykning även om man så skulle önska. Så att jag tänker också att vi måste se vilka olika roller vi har, och när regeringen tar fram ny lagstiftning som oftast börjar i en utredning så är det ju jätteviktigt att olika sidor belyses och olika forskningsrön i det som vi kan använda i vårt beslutsfattande. Vinkade du där, Gunilla Sahlström? Ja, jag var bara tvungen när Emma säger det. Alltså, vi är ju så stuprörsaktiga, tyvärr är vi ju det. Och ibland så behöver vi ju kunskap som går över stuprörerna, över departementen, över utskotten och sådär. Och då är ju mötesplatser jätteviktiga. Och då vill jag bara liksom säga att vi har ju RIFO, alltså Sällskapet Riksdagsledamöter och Forskare, som ordnar seminarier. Vi behöver mer sånt där vi möts över alla stuprören. Vi bara spela in det. Tack. Nu tittar jag på Niklas Wykman som finns i skatteutskottet. Finns det till och med exempel på där forskningsbaserad kunskap har löst upp någon värderingskonflikt när ni ska fatta beslut här i riksdagen? Det där tyckte jag var den svåraste frågan, och med betydande risk att inte alla håller med om det jag ska säga, men det brukar väldigt sällan vara så. Men om jag ändå då ska göra ett försök. Skatt är ju väldigt intressant, det är ju tydligt värderingsburet, men också tydligt forskningsanknutet både till den ekonomiska och juridiska sidan. Så att skattepolitik är på så sätt väldigt roligt att hålla på med. Om man tar den ekonomiska politiken i stort, jag tänkte ändå ge mig på att försöka ge några konkreta exempel. Då tänker jag att jag satt nyligen i Riksbanksutredningen som tog fram en ny riksbankslag. Där har ju forskningen haft en stor betydelse kring att man har nått en i det närmaste konsensus kring hur penningpolitik bör skötas. Och att man därmed har kunnat lägga fram lagförslag på lagförslag kring riksbanksreglering som ju har nästan konsensus, därför att det finns starka forskningsevidens kring hur man bör sköta penningpolitik på ett effektivt sätt. Om man tar skattepolitiken med risk då, som sagt, för att de här starka värderingarna slår igenom i osämja, så tror jag för ett parti som mitt eget, där man ju reflexmässigt kanske är för lägre skatter, alldeles oavsett vad de är, så är riktningen klar. Där kan ju forskning kring alkohol, tobak och så vidare vara viktig för att man ska balansera den ideologiska reflexen av att man vill ha lägre skatter på ett antal områden. Om man tittar på, som även går in i Maria Malmö Stenegards område, men som ju många tänker på som en skatt. Moderaterna var ju en gång i tiden ett parti som företrädde det att man skulle ha högre gränser, generösare ersättningar, längre upp i inkomstnivån i olika socialförsäkringssystem. Forskning visar väldigt tydligt att det förlänger arbetslöshetsperioder för personer som i grunden har relativt enkelt att få jobb. Och där har ju Moderaterna ändrat och omprövat ståndpunkt. Och sen då, med risk för att inte alla här inne håller med mig, så skulle jag ändå vilja säga att
Det är nog ingen slump att till exempel värnskatten avskaffades. Hade det inte varit för till exempel Holmlunds i lite längre bak i tiden och Lundberg i mer nutid forskningsresultat på svensk data kring att det trots allt nog ger mer skatteintäkter att inte ha den att ha den. Det är nog ett sånt där en värderingskonflikt har överbryggts. Jag skulle inte säga att det är någon kanske slump att rutavdrag och jobbskattavdrag är kvar trots att det från början fanns ett politiskt motstånd. Och om man ska ta ett område där vi själva har haft större debakel kring till exempel nedsättning av socialavgifter. Det har det varit en politisk konflikt kring där Moderaterna har varit på båda sidor och andra partier har varit på olika sidor. Men där man väl nu då med hjälp av forskningen har konstaterat att riktat och avgränsat så har det en sån en pass betydande effekt så båda använder det som en del av sin skattepolitik för att förbättra sysselsättningsgraden. Så att det finns många exempel även i de mest laddade områdena och jag valde några av de laddade områdena här för att inte vara helt menlös i mitt inlägg. Ja, låt oss inte diskutera just de här exemplen, men jag tänkte det är ju en hel del forskare här i salen också. Ni har ju varit med på utskottsvisa möten tidigare på förmiddagen. Är det någon av er forskare som har ett exempel där ni tycker att forskningen kom in med kunskap som gjorde att det som kanske var en politisk konfliktfråga fick en lösning? Det är klart, ni har ju också era värderingar. Så att, men är det någon som känner att ja, men jag har faktiskt ett exempel på det? Ni skakar på huvudet här. Men Christer Nylander vinkar och du är ordförande för kulturutskottet. Ja, men vi har ju ansvar för kulturpolitik, mediepolitik men också idrott och civilsamhälle. Och vi valde att använda förmiddagen till att fundera kring detta och hur civilsamhället och idrotten kan påverka rekrytering till kriminalitet bland unga. Och det är klart att där fanns det säkert bland oss alla en förhoppning om att forskningen ska vara entydig om att om riksdagen bara ger mer pengar till idrott och civilsamhället så kommer vi att lösa gängkriminaliteten. Och slutsatsen av vår förmiddag, om jag vågar dra den, är väl att så himla enkelt är det inte. Och det är ju också en viktig erfarenhet tycker jag, att få den inputen från forskningen att forskningen inte är tillräckligt, ja det finns en tillräckligt forskning för att komma till den slutsatsen är också viktig. Det innebär ju inte att vår slutsats blir att då ska vi inte ge några pengar till idrotten alls eller då ska vi strunta i civilsamhället utan att vi behöver mer forskning. Och det är en viktig slutsats i sig. Men en annan viktig slutsats är också att det behövs en kanske mer avancerad diskussion om de här frågorna. Det är inte så enkelt alltid att man kan hänvisa till forskning. Det är inte heller så enkelt att man alltid kan hänvisa till värdering utan man behöver kanske en mer avancerad diskussion och det tycker jag sätter lite grann blixtbelysning på både liksom forskare och politikers roll att våga säga ibland att detta är den bästa tillgängliga kunskapen just nu men det kan komma annan forskning eller andra slutsatser som gör att vi måste ändra politiken senare. Och det där är också som några inledning var inne på att det förutsätter att det finns någon form av tillit i samhället att man vågar veta vilka auktoriteter man ska lita på just nu och att den auktoriteten eller den politiken också vågar säga att ja, men det där var det vi visste då, nu vet vi bättre och då måste vi också ändra vår slutsats så att säga. Och det är väl en viktig slutsats av vår timme tillsammans i vårt utskott. Och där kan jag bara lägga till att den här undersökningen av hur allmänheten ser på forskning och forskare visar ju att människor har ett stort förtroende för forskare generellt. Jag tänker att våra inbjudna talare kanske har några reflektioner kring det som har sagts. Ni har ju lyssnat på vad som har sagts. Och hur tänker ni på hur forskningen kan kanske göra ett ännu större avtryck, om det nu är önskvärt i politiken? För det första var det superintressant att höra på exemplen här. Bland annat i Norge har man ju haft en betydlig diskussion om narkotikapolitik och hanteringen av den och höra exempel på hur forskningen flyttar diskussionen där var superintressant. Det jag undrar lite på är om som ingen väl har snackat om, det är ju beredningen som sker från regeringen och regeringskansliets sida. Är den i deras erfaring, är den forskningsbaserad och är det i vilken grad klarar riksdagen att kontrollera och checka fakta och värderingar där?
Är det någon som vill ta den bollen? Ni får ordet. Ni var först. Emma? Ja, men jag tror att vi nämnde det båda två. Att ja, regering, de allra flesta lagstiftningsärendena bygger på en väldigt gedigen och lång utredning. Och i dem, om det inte är en forskare som är direkt knuten, så finns det oftast en expertgrupp och andra experter runt. Så att ja, jag skulle säga att de allra flesta underlagen, ja alla, har någon koppling i alla fall till experter på området. Sen om det är forskare eller om det är experter för att man har jobbat länge på en myndighet eller har andra erfarenheter, det skiljer ju lite åt. Men det är också det som jag tycker gör skillnaden lite i vårt arbete och det arbete som görs på regeringskansliet. Där man också har ett annat arbetssätt och helt andra resurser att driva det än vad vi har i detta hus. Även om vi på några områden ibland också själv fördjupar oss eller tar fram egna utredningar och underlag, så ser ju arbetet väldigt olika ut. Och jag tänker, det kan jag också skicka in till alla som sitter här nu då, som har mycket fantastisk kunskap på specifika områden. Håll koll när det pågår lagstiftningsprocesser som är ute på remiss. För jag kan säga att om det kommer in ett remissyttrande från någon som forskar inom det området, så tror jag att det kommer väga väldigt tungt i hur vi politiker väljer att ta vidare frågorna. Så det är också ett sånt där. För det är öppet för alla att skicka in remiss. Och jag skulle värdesätta det väldigt mycket om vi också fick in mer också i det skedet. Och inte bara från berörda myndigheter eller liknande. Vill du fylla på, Anna Johansson? Nej, det var väl egentligen samma sak. Jag nämnde ju det när jag svarade på frågan här tidigare. Att hela utredningssystemet bygger ju på något sätt på en insikt om att man behöver ha ett väl underbyggt kunskapsunderlag när man fattar beslut. Men den processen sker ju i huvudsak inte i det här huset, utan i regeringskansliet, som ju har de resurserna till sitt förfogande. Men det innebär ju att det finns som en naturlig del i beslutsfattandet att man inhämtar just kunskap av lite olika karaktär. Det behöver ju inte alltid vara så forskningsrön, för det finns ju andra typer av kunskapsinhämtning, men att det är en naturlig del av förberedandet för beslutsfattande i alla fall. En liten uppföljning. Där tänker jag att det kanske är en liten skillnad med Norge, för i Norge har man ju ministerstyre, och därför så kan man ju, det är ju gedigna processer, men man kan ju politiskt polera och positionera saker på ett annat sätt. Mm. Åsa Wikfors, vilka reflektioner gör du? Ja, för det första, otroligt intressant att höra era erfarenheter av just hur man jobbar med att få in vetenskap, men samtidigt har man de här värderingsmotsättningar på olika sätt och de avvägningar som ska göras. Det är jätteintressant för mig att sitta här och lyssna på det här. Jag tänkte bara knyta an till vad som sades på slutet där, för det är ju en reflektion man måste ha med sig också. Alltså med forskning, vad forskningen gör, det är ju att ta fram den bästa evidensen, så mycket evidens vi kan och så mycket argument vi kan. Och när saker och ting går väl, så betyder det också att slutsatserna blir sanna. Men det är ju, vi har inga garantier, det är ju empirisk forskning. Och det är rationellt att fatta beslut på basis av den bästa forskningen. Men det kan ju vara så att man ändå har fel. Och det är ju därför det är så otroligt viktigt att inte knyta sig vid masten, utan att vara öppen för att ibland blir det fel. Och forskningen, hela forskningsverksamheten bygger på antagandet att vi kan ha fel. Det är därför öppen debatt och ifrågasättande och peer review och allt det där är så centralt för forskningen. Men det är ju likadant med demokratin. Det brukar min bror, som är lite medförfattare på den här boken, brukar säga det, att det som är den stora styrkan i demokratin är att vi kan ändra oss. Blir ett politiskt beslut dåligt, kanske för att vetenskapliga underlaget var för skralt eller opålitligt, eller för att värderingar drog iväg åt fel håll, då kan vi göra om och göra rätt. Och den måste man ha i blick för. Det finns en likhet mellan vetenskapens sätt att arbeta och demokratins sätt att arbeta som är väldigt intressant. Jag funderar på om det är någon i salen som har några tankar kring just det här, hur forskningsbaserad kunskap kanske kan komma till ännu större användning i politiken. Varsågod. Säg gärna vem du är också. Tack. Åsa Eriksson heter jag, socialdemokrat i näringsutskottet. Jag är inne på det som jag tror att det var Anna som tog upp, och det här med värderingar. För vår politik utformas ju ändå av våra partier, och våra partiprogram fastställs på våra, vad vi nu kallar det för, kongresser eller annat. Så jag tänker att det handlar ju väldigt mycket om att partierna också behöver knyta till sig eller lyssna på olika typer av forskare för att
de politiska besluten sen ska bli så bra som möjligt. För oavsett vilket eller vilka partier som sitter i en regering så har ju alla de gått till val på partiprogram som man sen ska försöka uppfylla när man sitter i regering. Så att det liksom, politiken måste ju vara bra från början, tänker jag, redan innan vi hamnar i det här huset eller där borta. Tack. Tack. Och jag såg också att Sven Stavström, generaldirektör på Vetenskapsrådet, viftade. Varsågod. Ja. Tack så mycket och tack för ett jätteintressant seminarium. Jag tänkte på det här med kombinationen av fakta och värderingar som då behövs för beslutsfattande och att forskaren har ju också värderingar. Vi har pratat om det här och jag tror Åsa Wikfors gav ett råd där till forskare att separera fakta och värderingar. Men, så min fråga är väl då till framförallt er som är beslutsfattare, hur ser ni på de forskare ni ber om råd från? Är de duktiga på att separera fakta från värderingar? För det är ju ibland kritiskt som jag ser det, att man verkligen ser den här skillnaden. Vad är fakta och vad är en värdering? Får vi en liten recension av Kristina Yngve? Ja, nej men jag tycker jag har liksom väldigt stor tilltro till de forskare som man pratar med. Sen så är det liksom klart att, men som flera har varit inne på, att man liksom utifrån de egna värderingarna kan använda det. Och jag tyckte vi hade en väldigt intressant förmiddag, för vår förmiddag handlar just om det, liksom den komplexa, alltså hur beslutsfattandet, underlaget för beslutsfattande, och medskicket som vi fick från våra forskare var ju att basera inte beslut på enskild forskning, utan basera beslut på liksom en konsensus eller någon aggregerad nivå av forskning. Och det tycker jag är ett bra medskick in till politiken, för det blir ju väldigt lätt, som vi har hört flera exempel på. Jag tycker ju kanske inte egentligen att det finns någon alltså det är inte ofta jag möter att det finns forskning som motsäger varandra, utan då handlar det om att det är olika perspektiv eller olika, och jag tycker inte heller det handlar om att forskningen har olika värderingar, utan att man har bara tittat på olika saker. Och det tyckte var ett bra medskick in till politiken, att man ska liksom ta det på en högre nivå och inte enskild forskning. Vi ska få ett ord till. Berätta vem du är. Jag heter Magnus Tideman, är professor i socialt arbete med inriktning mot funktionshinder på Högskolan Halmstad. Jag har haft nöjet att träffa socialförsäkringsutskottet här på förmiddagen. Två kommentarer. Det ena vi hörde här i början var att i Sverige så har vi vetenskapsnyheter på P1. Det har man inte i Norge. Men frågan är vad vi räknar som forskning och vetenskap, så här vi definierar det. Det är ofta medicin eller naturvetenskap och så. Och sådana som jag, som då kommer från socialt arbete eller andra, inser att det finns inga Nobelpris i socialt arbete, i pedagogik eller i sociologi och så här. Man värderar forskning. Det finns en status här mellan olika områden, olika discipliner, men också vilken inriktning man har. Så det måste man också ha med sig. Sen vill jag också koppla an till det som professor Wikfors sa om vad kan få forskare att bli mer aktiva och sprida forskning och ha dialog med omgivande samhället. Och då tror jag att det behövs också inom akademin en ökad värdering och tonvikt vid att det är ett viktigt uppdrag, den här tredje uppgiften. Det är idag värdesätts det inte i den akademiska meriteringen, och det skulle man kunna förändra, tänker jag. Tack. Tack så mycket. Jag tänkte ge mig på att ge er alla från utskotten en avslutande utmaning. Om ni skulle försöka säga en sak som är liksom det enskilt viktigaste för att ni skulle kunna ha ännu bättre, mer forskningsbaserad kunskap som en del av ert beslutsunderlag, vad skulle det vara i så fall? Och som ni ser, ni är ganska många, så det får bli väldigt korta svar. Så där 15-20 sekunder kanske. Christer Nylander. Vilken svår fråga på så kort tid. Men det är klart, det handlar ju i grunden om att vi måste vara lite mer nyfikna på vad forskningen säger på olika sätt, och också vara öppna för vad forskningen säger. Och vara öppna är att både politik och forskning är ju öppna processer. Tack. Gunilla Svantorp. Ja, men det handlar ju om att avsätta tid för att faktiskt mötas. Kort och koncist. Carl-Oskar Bolin. Jag får nog nästan instämma med föregående talare. Alltså det handlar ju någonstans om vad vi vill göra med vårt uppdrag, och då måste det bygga på ett intresse från vår sida. Så. Anna Johansson. Det blir på samma tema. Fler tillfällen, mötesplatser och en ökad öppenhet och vilja att mötas från båda håll. Niklas Wikman.
Vi har vid tillfälle låtit forskare och experter från myndigheter närmast debattera saker på utskottet, och det tycker jag har varit givande för att extrahera så att säga vad det är man egentligen menar då parter med där båda har forskningskompetens och stor kunskap möts i diskussion. Det kan vara viktigt. Karin Enström. Ja, tiden är ju alltid det som fattas, och så hittas liksom snabbspår där man får hjälp med att hitta vad finns den bästa, de mest spännande resultaten som vi kan ha användning av, och sen kanske få hjälp då genom att det är, kanske inte, alla kanske inte tycker samma sak, inte ens de som har forskat på det. Så lite på Niklas temat, låt våra forskare få komma ut och få debattera och göra det framför öppen ridå, så kanske vi sen kan ta till oss det bästa. Maria Malmberg Stenegard. Nej, men jag instämmer med tidigare talare om att det är väldigt ont om tid. Jag vill gärna uppmana forskare som sitter på spännande forskning att höra av sig och dela med sig av den, kanske mer aktivt. För det är inte alltid som vi vet vad som finns. Så vi är väldigt öppna för det och läser gärna våra mejl. Acko Ankarberg Johansson. Ja, tiden är ju bristvara. Inte minst socialutskottet som har flest yrken av alla. Men jag tänker också det är angeläget också, precis Anna Johansson lyfter fram, att partierna själva när man formulerar politiken, det som är grunden för det vi sedan sitter här och diskuterar, att vi har med forskningen. Så jag tror att det är kanske det viktigaste bidragen, att man inte bortser eller hoppas att det ska komma först i riksdagen, utan det måste partierna ha när vi formulerar politik. Jens Holm. Jag tycker det Åsa Wikfors sa om tredje uppgiften verkligen borde tas på allvar, nämligen att forskningen ska kommunicera ut sina rön. Och det finns otroligt mycket bra som görs, men jag tror att väldigt mycket av det når aldrig oss. Och det syns, att jag hoppas verkligen att forskarsamhället kan ta det på större allvar och just avsätta tid för det. Kristina Jua. Ja, men en tanke som jag för efter dagen är väl lite grann som Niklas var inne på, hur vårt utskott kan liksom vara en plattform för att den här konsensus eller liksom hitta vad är kärnan i det beslutsfattandet. Liksom. Det tar jag med mig. Och då ställer vi samma fråga också till Vidar Helgesen. Vad är det viktigaste, tror du, för att politikerna ska kunna ha större tillgång till forskningsbaserad kunskap? Det är helt säkert rätt det med tid, det känner jag mig igen i. Men jag tror också den där erkännelsen av att hastigheten i en del ändringar i samhället är nu så hög och kommer att bli bara högre. Enten det är klimat eller natur, eller det är teknologi, eller det är energi. Att behovet för uppdaterad kunskap är väldigt högt, och behovet för löpande dialog är väldigt högt. Och behovet för också att korrigera, för av och till har forskningen också fel, och man ser sideeffekter när man har satt igång politiken och kunde korrigera. Så den löpande diskussionen är ytterst viktig. Åsa Wikfors. Ont om tid. Alltså jag har just fått veta att jag får 0% för mina offentliga uppdrag. Så om jag ska ut och prata för er eller andra, så ska det tas från min forskningstid. Men jag ska ju samtidigt förmedla forskning. Hur ska jag kunna göra det om jag inte är forskare? Ont om tid är ett jätteproblem. Universiteten måste göra det möjligt för forskarna att ta det här från sin arbetstid. Hörrni, stort tack allihopa. Vad intressant att få höra alla åsikter. Och jag funderar på vad talman Andreas Norlén tänker kring allt det som har sagts. Jag tänker att jag bör tacka alla som har varit här idag. Vår moderator, Cissi Askvall, Vidar Helgesen, Åsa Wikfors, som delgav oss sina tankar, intressanta och tänkvärda inspel om samspelet mellan forskning och politik. Tycker ni alla har gjort strålande insatser här idag, men också utskottens ordförande som har tagit av sin tid för att förbereda sig inför det här samtalet som vi har haft nu. Och alla ledamöter som har infunnit sig här idag, alla forskare som har tagit av sin uppenbarligen väldigt begränsade tid då, och ändå valt att komma till riksdagen. Jag är väldigt tacksam mot alla er som har tagit av er tid och ert engagemang för att den här forskningsdagen ska bli av. Sen är det ju, ni vet, det här vet ju ledamöterna, men det är ju aldrig populärt att den som har sista ordet i en debatt liksom gör ett frislag och liksom säger något kontroversiellt.
Så det ska jag naturligtvis göra. Även en reflektion är väl då just som vi möjligen kanske får återkomma till nästa forskningsdag, som jag hoppas blir av om ett år. Den här frågan om empirisk vetenskap och normativ vetenskap. För jag uppfattar att mycket av diskussionen här har kretsat kring empirisk vetenskap, alltså sådant som man kan utforska med hjälp av experiment eller iakttagelser i samhället. Lite apropå det som sades här om socialt arbete. Jag är ju en enkel jurist som har då ägnat mig en del åt normativ vetenskap, alltså inte frågan om bara vad som är, det kan man ju läsa i lagboken, utan också om vad som bör vara. Så hur bör man ha det på ett visst ett visst rättsområde, om man nu tar juridiken som exempel. Och då kan man ju kanske ibland dra slutsatsen att det kan man väl inte forska om vetenskapligt, för det kan man ju inte studera i mikroskop eller med enkäter och så. Och då är väl min poäng att det kan man visst. Däremot så måste man vara väldigt tydlig med hur man gör det, vilken metod man använder och vilka argument man använder. Jag brukar säga att juridiken, och det stämmer säkert i andra samhällsvetenskaper också, är mycket en argumentationsvetenskap. Att det handlar om att kunna identifiera vilka argument som är giltiga och hur man får använda dem. Men det tror jag blir ett ämne för nästa forskningsdag. Som sagt, eller något annat sammanhang. Vi tar i alla fall med oss alla dessa tankar och idéer i vårt arbete framöver. Nu har jag återgått till manus. Och som jag sa inledningsvis hoppas jag att det här blir ett årligt återkommande tillfälle. Får jag också passa på att nämna att jag har fått bekräftat här under mötet att Ukrainas ambassadör kommer att sitta på läktaren under frågestunden. Så att även om ni inte har tänkt ställa någon fråga till statsministern, så kan det ju vara så att en stor uppslutning i kammaren är ett sätt att visa solidaritet i en speciell tid. Med detta så ber jag att få tacka alla för närvaron här idag, engagemanget, och säga på återseende i olika sammanhang. Stort tack!